Tävlingssäsongen 2022. Första målet kommer där. Och det är Diego Campos som får göra sitt första mål, sitt första tävlingsmål i Degerfors. Ger lite mus. Campos med fina fötter och Vukojevic på friläge. Vukojevic för 2-1 Degerfors. Han gör sitt första tävlingsmål för Degerfors, Dejan Vukojevic. Och Degerfors återtar ledningen i Svenska cupmötet med Skiljebo. Dejan Vukojevic, då kan det komma lägen åt andra hållet istället. Diego Campos med bollen. Det kommer en snabb löpning från Rayamoan. Rayamoan kommer helt fri på bortadelen. Diego Campos skjuter själv. Diego Campos gör sitt andra mål för matchen. Och 6-1 när costaricanen sveper in i den bortre stolpen. Tjusigt mål. Och matchen är slut.